God morgon och välkommen till den här videon. Jag tänkte att jag skulle göra en liten vanlig vlogg eller video, man kan säga så, mellan allt som har kommit ut nu. Det har varit studentvloggen, 2 Frankrike-vloggar eller 3, jag vet inte. 2 tror jag. Idag är det den 12 juni, så jag kom hem från Frankrike för 2 dagar sedan. Så jag har inte riktigt kommit in i en rutin eller så sen när jag kom hem. Men jag tänkte att jag skulle vlogga idag ändå, för att jag kände för det. Så ni får hänga med på min dag idag. Nu ska jag först ta och köra och handla. Jag storhandlade riktigt rejält igår, men jag glömde vissa grejer. Och sen ska jag köpa några andra grejer också. Jag ska bland annat in på Kicks och köpa den här Hawaiian coconut oil som alla använder nu. Så jag ska köra till affären nu så att jag har det färdigt. För sen ska jag sola idag. Det ska vara 27 grader. Så jag tänker inte sitta inne när det ska vara 27 grader. Så det är planen för idag. Outfiten för affären kanske inte blir den snyggaste. Alltså jag tycker inte det här matchar. De här byxorna med den här tröjan. Men jag har typ inga mjukisshorts. Och de andra jag har är i tvätten just nu. Eller de är tvättade och har inte blivit fixade. Så det här blir outfiten. Vanskonen och pumatröjan funkar i alla fall. Men ja, nu kör vi till affären. Nu har jag precis kommit till parkeringen där allting finns. Alltså både Kicks, apoteket och Maxi finns i samma liksom liten galleria. Så att det är där jag är nu. Jättekul att jag fick med när jag fick motorstopp 2 gånger. Nu när jag körde så fick jag sms på min klocka att mitt paket har kommit. Så jag har svängt in till den lilla kiosken som man hämtar paket här. Och så ska jag hämta ut mitt paket nu när jag ändå är ute och kör. Så jag tänker att jag äter en lite tidigare lunch idag. Nu tar jag lite stund och fixar det och sen att diska och allt sånt. Så att jag vill komma ner till bryggan så snabbt som möjligt. Så att jag tänker att jag gör lunchen nu. Och vad jag tänkte att jag skulle göra till lunch är smoothie bowl. Inte acai bowl, för att vi har ingen acai. Men det jag ska äta smoothie bowl. Min smoothie bowl och den blev väldigt fail. Alltså jag har gjort 3 single smoothie bowls den här sommaren och alla har blivit väldigt bra i så här konsistensen, att den har blivit väldigt så här fast. Men idag så ville den inte det. Så idag blev den väldigt rinnig. Den blev som en liksom smoothie som man har i glas. Så det blev fail, men den var i alla fall god. Så här har vi den då. Så jag har granola, kokoschips, banan, jordgubb och frön. Och sen så tänkte jag dricka San Pellegrino som jag har kvar sedan Frankrike. Nu har jag kommit ut här i solen. När jag satt och åt så märkte jag att det blåste. Lite kallt tyckte jag ändå. Så att jag tänkte att jag skulle vara på brygga, men jag börjar nu i alla fall att bara sitta här uppe. Det blåser därifrån så jag sitter här mot den här stenen här. Så får jag också ryggstöd. Så jag börjar här, sen kanske jag går ner senare. Jag har inte tagit på någon solkräm eller någonting. Jag
bara märkte att det var så himla skönt nu och solen är just precis där, så det passar perfekt att sitta här just nu. Jag bara tog en bok här nerifrån som jag hittade. Jag har inte varit uppe ens och tagit någonting från mitt rum. Men jag har också min, den här som jag tänkte ta nu, nyinköpta. Och så har jag en vattenflaska som har is på sig också. Men ja, nu ska jag ta och sola och ja, läsa lite också. Jag har bränt mig riktigt rejält. Ni kan se här. Jag gick upp innan när jag tog glassen och smörjde mig här och på armarna. Men det är liksom inte bara där. Alltså, ja, jag ska ändå gå ut igen. Jag vill verkligen ta bada, för att jag tänkte verkligen att jag skulle göra det hela tiden. Men sen så slutade det med att jag var här uppe istället. Men jag vill verkligen bada ändå, så jag ska gå och bada nu och sen ska jag inte vara mer i solen, men jag vill ändå torka lite där. Men jag kan inte vara i solen, så ja, jag ska i alla fall gå ner och bada nu och inte vara mer i solen, för det här räcker nu. Nu har jag duschat och fått på mig andra kläder. Jag tog faktiskt långbyxor idag, jag kände för att ta på mig det. Och nu tänkte jag att jag skulle göra en drink. Och en drink som jag aldrig någonsin har testat, gjort, så jag har hört talas om ingenting. Det var en frusen mango-drink. Och det ska vara tequila i, men jag struntar i det. Jag vill mest göra det för den lät väldigt god. Så i den skulle man ha frusen mango. Har jag en påbörjad där. Och sen har jag en ny här. Ska man ha is, så har jag två olika här. Lime juice. Vit sirap. Aldrig hört talas om vit sirap. Men ja, det skulle vara i. Och jag köpte det då. Och sen sockerdricka. Och också tequila. Men nu kör jag utan det. Oj, den smakar jättemycket mango. Jag trodde den skulle smaka väldigt mycket sockerdricka, men det gjorde den inte. Den smakar jättemycket mango, men den var jättegod. Nu har det blivit dags att fixa middag. Jag redigerade nästan klart videon, vilket var så skönt, eller är så skönt. Men sen så laddade datorn ur, så jag var tvungen att avsluta för att den hade inget batteri kvar. Jag tänkte att jag skulle fixa det här till lunch, eller fixa till middag. Eller fixa, värma det här då. Sprödda crispies. De var på rabatt på Willys, så jag köpte dem igår. Hoppas de är goda. Och sen så tänkte jag ha pommes till det. Så jag har satt på ugnen här på 225, som det skulle vara som tur väl till båda. Igår så tvättade jag otroligt många tvättar och har jättemycket kläder i tvättstugan som hänger och torkas. Men jag tvättade ju igår, så alla kläder är ju torra nu. Så jag tänkte inte att jag skulle stryka idag, för klockan är liksom 20 över 9. Jag kommer absolut inte orka stryka idag.
Men jag tänkte att jag lägger undan all tvätten och tar upp det, så att jag sen imorgon bara behöver ta upp allting när jag ska stryka det, så jag slipper liksom vika tvätten och allt och ta upp det också imorgon. Nu har jag vikt undan tvätten. Det var lite klädesplagg som inte var torra. Även om jag tvättade igår så är de här som hänger kvar här, förutom den och detta. Det är sånt som jag tvättade igår och som inte har blivit torrt. Jättekonstigt, men ja, det är inte torrt, så jag låter det vara kvar under natten. Här har vi denna tvättkorgen. Det är sånt som jag ska stryka. Och sen här har vi på golvet två stycken påsar. De här två. Den och den är tvätt som inte ska stryka, som ska direkt till rummet. Nu har klockan blivit ganska mycket och jag ska bara chilla nu resten av kvällen. Det finns liksom inget mer intressant att visa nu när klockan är över 10. Så jag tänkte att jag skulle avsluta videon här. Jag hoppas att ni tyckte om denna första sommarvloggen från min sommar 2022. Om du gjorde det får du inte glömma att gilla videon, så vet jag om det. Det skulle också vara väldigt snällt om du klickar på klockan och prenumererar på min kanal. Du får också jättegärna skriva en kommentar i kommentarsfältet, så kan jag läsa det. Jag tycker det är väldigt roligt. Så hoppas jag verkligen att ni kommer att kolla på min nästa video.